vad besserwisser Viggo? En gång så bodde jag granne med en duschbesserwisser på ett sånt här turisthotell. Han var tysk och förbjöd mig att duscha om morgonen. För han skulle duscha då. Om jag duschade så blev det svacka i hans varmvatten. Men nu vet man väl hur tyskar är sådana analneurotiska duschfanatiker. Där stod han säkert med hela näsan upphetad med surkål och bajerska korvar runt midjan och löddrade in sig. Vet man väl hur tyskar är. Men vi då? När vi är utomlands är det kul förresten med svenska. För då är det den som har varit en vecka längre på stället som har hög status. Som vet att jo, idag så är det bröllop och därför slaktar man en get. Och så kastar de salt över ena axeln. Och här är din lilla pittoreska kroken där de har sånt där vin som de gör själva som smakar fan. Och gubbarna sitter och skäggiga och spelar schack. Ja, förresten, vi bor ju inte längre på turisthotellet. Nej, vi bor i den lilla trevliga byn med vitkalkade hus här uppe på berget. Dit, ja, där bor vi. Tänker jag ibland så tänker hon, kommer en invandrare till Sverige och så säger han då, jag vill inte bo där det invandrar gettor, jag vill bo riktigt Sverige där ni har riktigt gamla hus, kulturen, allt det här va. Ja, vi vet inte riktigt vad det skulle vi ha. Konsum och kebab har vi och två hål i väggen, Thomas Ledin, riktiga Sverige, det är väl Dalarna då? Dalarna blir det väl? Ja. Vet du om det är något speciellt ikväll? Ja. Vadå för något? Leksand möter Brynäs. Jaha, ska du gå? Ja, självklart. Vi är fullsatt. Ja, det tror jag. Säkert 5 000. Nej, tyvärr, jag hinner inte. Jag måste vakta barn också. Hej, Brynäs. Känner du han? Ja, tyvärr han är min far. Det är enda alternativet. Är det här superstorm? Ja. Det är full fart i Leksands ishall och det här har leksingarna väntat länge på. Hur brukar du göra med jobbet när det är hockeysäsong? Ja, får inte jag ledigt så när det är matcher och sånt där så då säger jag väl upp med. Här är tokiga basen, här är superstars, alla håller på Leksand och vi älskar LIF. På plats är också Dejan Lukic. Dejan flydde från före detta Jugoslavien 1994 och hamnade i Leksand. Och han vet vad som är viktigast i Leksand under höst och vinter. Och allt rör sig kring hockey. Ska någon spelare komma hit, ska vi få förstärkning och så. Hur tror du matchen kommer att gå ikväll? Leksand vinner. Mycket folk och de dansar och dricker och ja, och de spelar fiol. Jag gissade det var någon svensk tradition, men varför man gör det, det visste jag inte. Tyckte du så konstigt ut att de skulle heja en sån stång? Ja, jag frågade varför ni gör det. Ja, vi vill välkomna sommar. Ja, att sommar blir bra. Här i gropen har man Nordens största midsommarfirande. Här lever leksingar ut sin vinterångest. De tjoar och kimmar som aldrig förr. Vad är det som är så bra med Leksand på midsommar? Ja, du ser ju. 20 000 personer. 30 kanske. Man kan inte komma på större kalas. Nej, det kan du inte göra. Inte på midsommar ofta. Brännminnet blir man glad och fri. Man tar en, man tar två, man tar dussinet. Sen tar man flickan på russinet. Det är eftermiddag och det är midsommarfest på balkongen hemma hos Johanna Söderström. I Leksand vet nästan alla vem hon är. För hon är nämligen tillsammans med Per Ragnar, en av målvakterna i hockeylaget. Det är ju avundsjukan, det är ju rätt mycket. Jag vet inte varför de ska vara avundsjuka på heller. Jag tänkte på just hockeyspelarna då. Men det är ju
Många tycker att de har fördel, de får det och det är för att de ja, spelar hockey och sådär. Men just att det är så stort här i Leksand, va? Så jag tror att, men det har alltid varit så att det är lite så, ah, hon är tillsammans med en hockeyspelare för att han spelar hockey. Men det är liksom, i själva verket så är det inte så. Jag tror att det bara är ett snack som har kommit. Skål! Tror du det finns tjejer som liksom verkligen skulle vilja vara tillsammans med en kille i hockeylaget för att han spelar hockey? Ja, det tror jag. Det finns det nog. Man ser det är många som försöker flörta in sig lite hos och sådana, just för att de spelar hockey, inte för att de är den. Man behöver inte se bra ut, de bara liksom flörtar till sig för att han spelar hockey. När det är hockeymatch, då sitter flickvänner och fruar på en alldeles egen rad i ishockeyhallen. Man själv har ju sagt liksom att nej men gud, usch, där skulle inte jag vilja sitta liksom, för att många tycker att ja, där sitter de liksom och spelar fruar och sådär. Men liksom, när man väl sitter där, som att, ja, när jag sitter där, så liksom man tänker inte på att man är så inne i ishockeyn som händer liksom. Och det är ju kul att vi får sitta tillsammans då, alla sitter ju på en rad. Om jag ville sitta där så skulle jag ha en kille i laget då. Ja. Och självklart vill jag sitta där, men då måste jag hitta en hockeykille som är singel. Jag tror jag ska fixa en affisch. Jakten på en singelman kan börja. Titta. Vilken av, vad heter nej, han? Nej, 15. 15. Det är min kusin. 15, vad heter han då? Den där, Jan Poco. Vet du någon av de här killarna? Om jag känner någon? Ja, om du vet om någon är singel. Ja, det skulle vara Björn Doverskog då. Tror du han? Som är ordförande. Du kan ju försöka. Hej med dig. Trevlig midsommar. Hej. Det gick ingen vidare det där. Dejan. Han jobbar på ett laxföretag. Där har han fast jobb sedan ett år tillbaka. Och livet han lever i Leksand är ganska lugnt. Och när Dejan flyttade hit var det mycket som var nytt. Till exempel musiken. Vad finns det för traditionell musik här? Ja, jag tror att det är fiolmusik. Ja. De spelar flera och i olika takter. Fiolmusik, det är något som masar och kullor och pysslar med. Och just de här dalska traditionerna är viktiga. Det är unikt faktiskt. Kan inte åka ner och göra samma sak nere på Plattan i Stockholm och resa någon majstång där och att det ska kännas genuint. Werner von Heidenstam sa ju, varför plocka fram Dalarna när man inte hittar ett mer osvenskt landskap? Vad menar han med det tror du? Jag menar på att liksom, de här traditionerna och alltihop, det här med dräkter och arkitektur, och det är mycket mera som man skulle kunna nämna. Men det, helheten finns kvar här som inte finns, som varit kvar i övriga Sverige. Jag tycker att hockey är en tuff sport. Det är spännande att se på. Och det händer mycket hela tiden. Hur är människor som går på en hockeymatch? Ja, de är spännande och de är nervösa hela tiden. Ibland de domare, de är fel. De skriker på domare och så. Visst är hockey en tuff sport, men jag kan lova att det är minst lika tufft att ta sig upp på tjejläktaren. Vet du var tjejläktaren är? Ja. Vart? Kan du peka? Där, på mitten ungefär. Ta Janne Hucko där, nummer 15. Han ser pigg ut här. Du, jag har fått ett tips av en annan. Jaha. Vad är han ikväll då? Jag vet inte. Jag har inte en aning alltså. Jag letar efter Jan Hucko.
Han har vi inte sett. Marcus Åkerblom har jag pratat med. Okej, vad såg ni hans? Nere vid stadion. I gropen. Okay. Alldeles vid stadion. Jan Hoko, kan det vara mannen som ska föra mig ända upp på tjejläktaren? Jag får ge mig ut och leta i midsommarnatten. Han är inte singel. Detta är deprimerande. Ja. Här är han, Jan Hoko. Och det lär nog bli det närmaste jag kommer honom ikväll. Ja, här är de. Du, Jan Hoko verkar ju inte vara precis den bästa. Nej, han har ju fru och barn så. Oh, det var inte bra. Det var nog inte så bra. Du, finns det någon annan här som du tror jag kan få sitta på deras plats? Ja, det tror jag. Prova med Andreas Karlsson. Han? Det är han, ja. Då testar vi. Jag tycker du provar med Mikael Karlberg istället. Mm-hmm. Tror du det kan bättre? Ja, jag tror det kan bli bättre. Jag kan nog säkert fixa ändå så du får komma upp på läktaren. 69, 73, 74, 75. Vi ska ta guld igen. Hej, är det här det? Yes. Ja, äntligen är jag högst upp i den kvinnliga hierarkin i Leksand. När är en Leksandsbo riktigt glad? Ja, när Leksand vinner i hockey. Är de riktigt glada då? Ja, jätteglada. Hur beter de sig då? Ja, de sjunger och pratar om hur vi vann och så. Jag tycker att Leksand är en oas i Sverige. Sverige. Ja, detta är vårt Sverige. Landet av fototapeter. Tänk om man gjorde en barnteater av Sverige. Då kunde man göra...